Hey allihopa! In this video you'll learn about 5 common mistakes that native Swedish speakers make. And if you like it, don't forget to subscribe. Det första vanliga misstaget vi svenskar gör, det är att vi använder ordet mycket istället för ordet många. Vi använder generellt ordet mycket för att beskriva en mängd av något. Och vi använder ordet många när vi refererar till räknbara ord i plural. Här är ett exempel på ett allvarligt misstag. Vi måste använda reflexiva possessiva pronomen för att indikera att det är Daniels egen fru som han kysser och inte någon annans fru. Som vi alla vet så är svensk ordföljd lite av ett pain in the ass. Och självklart så begår även många svenskar misstagar. Här är 2 exempel. De här meningarna kan låta bra, men det grammatiskt korrekta är att ordet inte kommer efter subjektet i en bisats. Ett annat vanligt misstag är att vi använder ordet han när vi egentligen borde säga honom. Sist men inte minst, en liten detalj som nästan ingen tänker på, det är att vi ofta säger vart är du? När vi borde säga var är du? När du beskriver en rörelse så behöver du generellt säga vart med t i slutet. Men annars så säger vi generellt bara var.